Hej, jag heter Anette Hein. Jag ska tala om fysiologiska förändringar under graviditeten. Det är viktigt att vi tar hänsyn till de förändringar som sker under graviditeten när vi ska ta hand om mammorna. Och jag ska också säga lite kort om läkemedel som påverkar uterustonus. Det börjar med placenta. Placenta utvecklas från yttre fosterhinnan. Den reglerar barnets blodflöde under hela graviditeten och fungerar som barnets lungor, njurar, tarm. Men den producerar också hormon, humant koriongonadotropin, eller HCG, som stimulerar corpus luteum till ökad progesteronbildning. Och progesteronet har en helt central roll för de fysiologiska förändringar som sker under graviditeten. Från barnet så går två artärer med syrefattigt och näringsfattigt blod till placenta, där det möter mammans då syrerika och näringsrika blod. Och gasutbyte sker över det intervillösa rummet, som vi brukar kalla placentabarriär, fast det är ingen sann barriär, utan läkemedel och partiklar passerar där fritt. Och vill man då läsa om vilka läkemedel som är lämpliga att ge eller inte ge till mamman under graviditet, så rekommenderar jag Janus Info hemsida. Progesteronet, sa jag, stimulerar tillväxten under graviditeten, och vi får en ökad metabolism, vi får en ökad syrgaskonsumtion och koldioxidproduktion. Vad gäller respirationen så sa jag att vi får en ökad syrgaskonsumtion, och under förlossningen så går syrgaskonsumtionen upp mot 75-80%. Men annars under själva graviditeten gradvis stigande 20-40%. Det här, för att syresätta blodet, så ökar då mamman sin minutventilation ända upp till 50%. Framförallt genom ökade andetag, storlek på andetagen till dalvolymen, på bekostnad av en minskad funktionell residualkapacitet som man tar av reserven för sina vanliga andetag. Och till en del kan också andningsfrekvensen öka. Det här avspeglar sig i förändring i blodgaserna, så att PaO2 ökar till ungefär 14. PCO2 sjunker genom den ökade andningen och lägger sig runt 4. Och standard BIC sjunker något. Och det här ska vi anpassa oss efter när vi ska söva en gravid kvinna under hennes graviditet. Luftvägens resistans sjunker genom att hon bronkdilateras, men samtidigt så tillkommer ökad svullnad i luftvägarna. Ökad slemhinnesvullnad som kan försvåra luftvägen. Bröstkorgscompliance minskar, medan däremot lungans compliance är helt oförändrad. Det där är sånt som man brukar fråga efter på skrivningar. Men den här ökade alveolära ventilationen och den minskade reservkapaciteten leder också då till ett snabbare upptag av inhalationsgaser, och det fungerar också snabbare med preoxygenering. Därför så har man 10 liter syrgas i inandningsluften, så kan det räcka med 4-8 djupa andetag om det är riktigt akut. Men den ökade syrgaskonsumtionen tillsammans med då den här minskade reservkapaciteten och samtidigt en högre
förskjuten syrgasdissociationskurva leder också till ett snabbare utnyttjande av den reserv, syrgasreserv som finns, varför mamman desaturerar snabbare vid apné. Och det visade man för länge sedan. Här är en jämförande studie där man tittar på gravida och jämför med icke-gravida och hur mycket de sjunker i arteriell syrgasspänning då. Och man ser hos de gravida efter en minuts apné har de sjunkit 30%. Man ser en påverkan på gastrointestinalkanalen där progesteron påverkar den glatta muskulaturen så att man får en relaxation. Det leder då till en sänkt motilitet i tarm, sänkt tarmmotilitet. Ventrikeltömningen är ju minskad om mammorna har i verkarbete. Men i övrigt så har man en helt normal ventrikeltömning så fastetiden påverkas inte om man har en mamma som inte är i verkarbete. Däremot så är nedre esofagussfinktern tonus i nedre esofagussfinktern minskad, vilket då ökar risken för aspiration. Och dessutom så har mammorna ett surare maginnehåll, sänkt pH i ventrikeln. De flesta känner till att man har en svårare luftväg hos obstetriska patienter. Det är en ökad risk för misslyckad eller intubation, failed intubation. Nästan med en 10 potens svårare. Där man finner, och det här står sig, det är fortfarande i färska studier, att en av 250-300 gravida ser man failed intubation, medan det hos icke-obstetriska patienter är en på 2200. Orsakerna då till det här är dels det här med förändrade anatomin med en tilltagande svullnad i luftvägar. Och där ser man också en tilltagande svullnad under förlossning. Så man kan också se det med hänsyn till hur långt förlossningen går. Men också den ändrade, med hänsyn till den ändrade fysiologin som jag har pratat om. Och sen en viktig faktor att det här är nästan alltid akut anestesi. Där vi har bråttom. Vad det gäller den mortaliteten för gravida kvinnor som är relaterad till anestesi, så är den nästan uteslutande beroende av generell anestesi. Och då oftast beroende på hypoxi, orsakad av hypoxi. På grund av luftvägsproblem och eventuellt parat med aspiration. Det här måste vi ta hänsyn till när i samband med generell anestesi till gravida. Och jag vill då göra reklam för den luftvägsalgoritm som OAA, och alltså Obstetric Anesthetist Association i Storbritannien, och DAS luftvägsgrupp släppte 2015. Det är ju ingen algoritm man tar fram när man står i ett skarpt läge, utan det är någonting som man ska ha läst igenom. Det finns flera algoritmer i undergrupper att värdera som ett stöd när man väl hamnar i den här akuta situationen. Men den ska man ha gått igenom innan. Och den tar ju hänsyn då just till det som jag pratade om. Att man har en snabbare preoxygenering för den gravida. Hon blir mättad snabbare med syrgas. Men också snabbare tyvärr hypoxi vid apné. Ökad aspirationsrisk och ökad risk för svår luftväg. Och den övre rutan där betonar vikten av planering.
att vi måste ha tid och möjlighet att planera för den generella anestesin. Även i situationer där det är ont om tid. Vidare att man gör sån här rapid sequence induction, RSI. Förstås. Och gärna i samband med preoxygenering använda sig av passiv syrgasoxygenering som då när man laryngoskoperar kan ge en längre tid tills mamman desaturerar. Och vid laryngoskopi betonar man att man bara har två försök på sig. För i samband med laryngoskopi försämras luftvägen ytterligare på grund av tilltagande slemhinnesvullnad. Är det så att man har en väldigt erfaren intubatör med sig så kan man göra ett tredje försök. Men annars ska man snabbt gå vidare om man inte kan intubera till supraglottisk luftväg, laryngsmasker. Och hamnar man då i en situation där man inte kan intubera och inte oxygenera så måste man också där snabbt gå vidare och helst ha kommit överens i laget innan huruvida det är läge att väcka mamman för att välja istället att göra en spinal. Man ska alltid prioritera mamman. Men det kan ju vara en situation där i stor blödning till exempel där man måste fortsätta och gå vidare. Men de här sakerna ska man ha tänkt igenom innan. Nu så sker ju också förändringar med cirkulationen. Så tillvida att vi får en ökad blodvolym hos mamman. Och till ännu högre grad plasmavolym. Som gör att de röda blodkropparna istället, man får en ökad blodvolym men lite sänkt hematokrit. Cardiac output, alltså mammans hjärtminutvolym, ökar ju då när hon har en större blodvolym att pumpa runt. Ungefär med 1,5 liter per minut. Och den här ökade hjärtminutvolymen får hon då som en funktion av både ökad slagvolym. Det är framförallt slagvolymen som ökar men också en ökad hjärtfrekvens. En stor del av blodet går till utrustcirkulationen som ökas från ungefär 50 ml per minut hos en icke-gravid till 500-700 ml per minut. Den perifera resistansen minskar både genom en kärldilatation men också för att progesteron under graviditeten stimulerar till en kärlnybildning. Sen så händer det en del andra saker som att man får en vänsterventrikel hypertrofi. Det ser man redan i vecka 12. Man gör ultraljud. Och att hjärtats elaxel förändras en smula och förskjuts något åt höger för att sen förskjutas åt vänster. Man ser nedpressade ST-segment och T-vågsavflackning. Man hör, om man lyssnar på hjärtat, en tredje ton. Och ofta så kan man också höra ett systoliskt blåsljud på grund av en tricuspidalis insufficiens. Och det är alltså helt fysiologiska förändringar hos den friska gravida. Och hjärtat förskjuts också något framåt, uppåt och utåt vänster. Sen är det en otroligt viktig sak att ta hänsyn till för den gravida att hon blir väldigt känslig för tyngden av den växande utrust med barn. Vena cava syndrom eller aortokavalt syndrom. Och man får ju både, det finns ju bara receptorer som reagerar på och stimulerar på blodtrycksfall genom att stimulera sympaticus. Men det finns också kardiella afferenter som istället leder till en vagal stimulering. Det här kallas för en Bietz-Soldjärisch reflex
Och den leder då till bradykardi och hypopne, vilket kan tyckas vara lite paradoxalt men viktigt att känna till. Mammorna kan väldigt snabbt slå över nämligen med lågt blodtryck och sen till den här bradykardin. Så man måste ha atropin i beredskap och blodtrycksfall ska ju behandlas med i första hand då fenylefrin men också efedrin om man ser att hjärtfrekvensen går ner. Det här påverkar ju, ett lågt blodtryck hos mamman påverkar ju placentaperfusionen och fostret. Alltså, så att både direkt genom att mamman får ett lågt blodtryck. Men också genom att aorta komprimeras så får man en sämre genomblödning i de, direkt i arteria uterinas flöde. Och genom ett ökat ventryck får man ett sämre perfusionstryck. Så alla de här tre faktorerna medverkar då till ett sämre blodtransport till barnet. Eller syrgastransport till barnet. Därför är det viktigt att tilta ut mammans mage eller uterus då till vänster sida. Så att hon inte ligger platt på rygg och redan från och med andra trimestern. Det här är särskilt viktigt i, om man att ta hänsyn till också om man har en sämre cirkulation hos mamman och det är därför vi också säger att vid hjärtstopp hos en mamma ungefär från vecka 20 så måste man också göra ett perimortalt kejsarsnitt. För att kunna återställa cirkulationen hos mamman. Hematologiskt, jag var inne på det att röda blodkropparna ökar med 35%. Men plasmavolymen ännu mer så att vi får en utspädning, en sänkt hematokrit. Koagulationsfaktorerna, de ökar ungefär 50%. Nästan samtliga faktorer. Bara faktor 11, 13 och protein S som minskar. Fibrinolysen minskar vilket ju också då gör att mamman har en sammantaget hon hyperkoagulerar. Och är det så att hon opereras eller någonting så måste man tänka på att det är viktigt med trombosprofylax. Det här avspeglar sig när vi tar koagulationsproverna. Man ser en kraftig ökning av fibrinogenet. Man ser, som ni ser på bilderna där nere på roten. Bilden längst till vänster skildrar då den gravida. Och bilden till höger icke-gravid. Eller en gravid som har blött en del. Men man ser där att hon koagulerar snabbare. Hon koagulerar mera. Och koaglet är också stabilt. Står sig hos den friska gravida. Njurarna påverkas. Man får en ökad glomerulfiltration. Hon har en ökad blodvolym så att därför måste ju förstås glomerulfiltrationen öka. Urea däremot är ju oförändrat. Man har en påverkan på renin, angiotensin och aldosteron funktionen som leder då till en ökad retention av salt som står bakom då den ökade vätskeretentionen som medverkar i att höja blodvolymen, plasmavolymen. Neurologiskt så får man en ökad känslighet för narkosmedel så att vi inte, mammorna fodrar oftast lägre narkosgas, mackvärden. För att sova. Och det gäller även övriga narkosmedel. Jag beskrev att. Och det ligger ju till grund för mycket av förändringarna. En ökad metabolism. Och mammorna får en ökad insulinproduktion. Gradvis under graviditeten. Man har också en ökad insulinresistens. En sänkt glukostolerans.
6% ungefär utvecklar diabetes under sin graviditet. Och nu har man dessutom skärpt gränserna för vad som är diabetes. Så att man kan se att rimligtvis borde då gruppen som utvecklar graviditetsdiabetes öka. Men de här förändringarna ändrar sig väldigt snabbt efter förlossning. Bara inom några timmar så får man den här insulinresistansen ner. Så det är viktigt att man använder bara kortverkande insulin i samband med kejsarsnitt eller förlossning. Så att mammorna inte riskerar hypoglykemi. Alla de här fysiologiska förändringarna gör ju att vi, när vi ska övervaka gravida, så ska vi inte gå efter den vanliga NEWS-skalan, utan måste använda en anpassad NEWS-skala, obstetrisk NEWS. Och den ingår i LÖF:s nya uppdaterade riktlinjer och bok då för NEWS-användning. Och de viktiga skillnaderna är ju dels att vi har helt andra blodtrycksgränser, eftersom gravida kan utveckla preeklampsi, och därför måste vi vara mycket mer på sin vakt, på vår vakt med blodtrycksgränser. Vi tillåter inte då samma låga puls som hos den icke-gravida. Här ska vi reagera, en gravid ska inte ha puls under 60. Andningsfrekvensen släpper vi inte heller ner lika lågt, utan ska reagera tidigare. Vi reagerar också tidigare och allvarligare då vid temperatur, så att man får högre poäng vid 39 graders feber till exempel som gravid. Nu ska jag berätta lite grann kring läkemedel och påverkan på uterus tonus, och i det här fallet då hur uterus kontraherar sig. När använder vi narkosgas som till exempel sevoflurane, så relaxerar det uterus. Och jag sa tidigare att ungefär 500-700 ml per minut passerar uterusflödet. Har vi då efter förlossning en livmoder som inte drar ihop sig, så riskerar ju mamman då att på 5 minuter blöda 3 liter. Därför är det jätteviktigt att vi får till en kontraktion och inte motverkar det genom hög tillförsel av sevoflurane eller narkosgas. I ett sånt läge så kan man stänga av narkosgasen och gå över till något annat narkosmedel som inte påverkar uterus tonus. Ketamin kan leda till kontraktion. Vi har en rad relaxerande läkemedel. Där de 3 översta leder till att relaxera uterus. Traktosil används i tidig graviditet för att motverka prematurt värkarbete, för att kunna skjuta upp förlossning och hinna till exempel ge mamman kortison för att öka lungmognad hos barnet. Traktosil har inte någon cirkulatoriska effekter, men är ju då tyvärr dyrt. I den lilla rutan bredvid där har jag skrivit att den dos 6,75 mg i det här fallet som man ger intravenöst, och sen fortsätter man som infusion. Det har ett snabbt onset på 1-2 minuter och duration 8 minuter. Nitroglycerin använder obstetrikerna ibland, kan ordinera till oss i kejsarsnitt situation där det är svårt att få ut barnet och man vill ha en mer relaxerad uterus. Det kan leda till snabbt övergående blodtrycksfall. Bricanyl är också något som obstetrikern ordinerar, och då ofta när barnet är stressat, påverkat CTG och man behöver göra ett kejsarsnitt. Så ger man bricanyl 0,25 mg så har en snabbt insättande effekt med lite längre duration, 30 minuter ungefär. Så vi får lite tid på oss,
kan ofta lösa det med till exempel toppa upp en epidural eller lägga en spinal. Men Bricanyl har ju ganska uttalade kärleffekter, hjärtkärleffekter. Man får en ökad sympatikostimulering och ökad hjärtfrekvens, ökad cardiac output man naturligtvis så gäller det att sen ta hand om den här relaxationen av uterus. Sen finns det läkemedel som vi använder där det är bra att känna till. Vi inte använder för att relaxera, men man ändå kan se en relaxation. Och där har vi kalciumblockerare, magnesium som vi använder som krampprofylax och NSAID. NSAID ska man inte ge till en gravid kvinna, för det kan leda till för tidig slutning av arterductus. Men det är ändå bra att det är utmärkt smärtlindring efteråt, och då är det bra att veta att det kan relaxera uterus. Sen vätska i sig kan leda till försämrade uteruskontraktioner. Så att ger man mycket vätska under graviditet eller under förlossningen, så kan man få ett sämre värkarbete. Och det vill vi ju inte ha. Och sen avslutningsvis då livmodersammandragande läkemedel som vi ger för både inducera och värkstimulera under förlossning, men också då viktigt för att förebygga och behandla postpartumblödning. Där syntocinon är det bästa. Men även syntocinon, samtliga har hjärtkärlbiverkningar. Och även syntocinon, även om syntocinon är det bästa uterussammandragande läkemedlet. Men vid snabb bolus så ser man ett ganska kraftigt blodtrycksfall och ökad hjärtfrekvens. Och till en påverkad, cirkulatoriskt påverkad mamma så kan hon påverkas väldigt kraftigt av en snabb bolus. Så att man ska inte använda snabb bolus. Man såg för i tidigare undersökningar i Storbritannien har man sett flera dödsfall som är kopplade just till snabb bolus. Så syntocinon ska ju användas, men ges långsam injektion eller infusion. Mammorna som får en snabb bolus eller reagerar på syntocinonet kan känna tryck över bröstet, huvudvärk och de här dödsfallen har då varit i beroende på ischemi, hjärtischemi. Metergin höjer istället blodtrycket och ska inte ges till mammor som har högt blodtryck, som vid preeklampsi. Det ger också illamående och kräkningar. Kan leda till bronkospasm och ska också ges långsamt. Prostinfenem ska inte ges till mammor som har astma. Men det kan både höja och sänka blodtrycket. Så man kan få cirkulatoriska effekter av det också. Cytotec är också ett läkemedel som drar ihop eller kontraherar uterus. Men det finns inget värde om man att lägga till Cytotec ytterligare när man har använt syntocinon, metergin och prostinfenem. Alla de här läkemedlen arbetar genom att höja intracellulärt kalcium, så det är viktigt att man har kalcium då för att få den uteruskontraherande effekten. Och får man inte fram den så är det bättre att stimulera obstetrikern till att gå vidare med att stoppa in en ballong i uterus eller göra lynchsuturer. Avslutningsvis så vill jag visa en historisk bild på hur anestesirelaterad mortalitet har påverkats under de här åren. Det här är ju många år tillbaka, men vi hade just anestesi orsakad mortalitet för mammor tidigare. Av ganska stor omfattning, och det var då kopplat till generell anestesi. För när vi minskade andelen generell anestesi och istället gick över till regional anestesi, så kunde vi minska
maternell dödlighet. Och då slutar jag med den här bilden på obstetrisk news och jag hoppas att ni använder det vid era sjukhus. Tack!